Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Glenn, debut i SHL. Berätta, hur går tankarna? Jo, men det är självklart väldigt kul. Väldigt kul att få chansen och veta att de ändå tror på en och får förtroende. Så är det väldigt stort. Det är ett mål man hade när man var liten ändå, att få spela i SHL någon gång. Så det är klart väldigt stort. När fick du reda på att du skulle vara 13:e forward? I morse, klockan 11:30 i skolan fick jag ett samtal från J20-tränaren Phil. Och sa att jag skulle vara med. Då var det väldigt nervöst en stund, men sen så fort jag kom ner i ishallen så började det lugna sig lite. Berätta, vad hände när du fick samtalet i plugget då? Jag hade satt på lektion, psykologilektion, och sen så ringde det, och så gick jag ut och så sa han att du ska vara med ikväll, och då jag vet inte fan vad jag tänkte då, men det var mycket tankar i huvudet då, så Gick du tillbaka till lektionen? Ja, fast jag satt nog mest med mobilen. Jag ringde farsan och snackade lite med han, och men sen så drog jag efter den lektionen för förberedde mig på bästa sätt. Det tog inte jättelång tid in i fighten innan du fick första istiden. Hur var första bytet? Det var väldigt kul. Jag försökte spela så enkelt som möjligt och ändå smälla på lite, så få energi upp i kroppen. Det var väldigt kul. Stor ära. Hur var tempot? Jo, det var bra tempo. Man märker att man har inte så mycket tid med pucken, så man måste veta vad man ska göra med när man får den. Stor skillnaden också. Men vad tycker du om matchen då som vi gör mot Linköping? Ja, vi började väl lite segt, men sen så kom vi in i bra andra period, skapa farliga lägen och får in 3-2 som vi går in med inför tredje, och så får vi tidigt 3-3 målen då, så det var, sen i sadden så 3-3 där kan vi nästan alltid hända, så det var synd ändå att vi inte fick med oss en extra poäng där, men en poäng är väl ändå helt okej. Så om du får summera din insats idag då, vad säger du? Jo, men jag är ändå rätt nöjd med min. Försökte spela så enkelt som möjligt, som jag sa där, och smälla på lite, så. Jo, men jag är faktiskt nöjd ändå. Kändes bra ändå. Hur var det att spela inför Bern Arena? Jo, det var mäktigt. Jag har ju varit och kollat på nästan alla hemmamatcher, så man märker ju vilket tryck det är i arenan och på hemmamatcherna, så det är väldigt kul, väldigt kul. Grattis till debuten. Ja, tack så mycket.